Hit så gör du väl det då? Ja. Hej, vi är på Stockholms stadsarkiv och jag har med mig Erik. Hej Erik. Tjena. Vad har vi gjort idag? Vi har på ett, lite, får jag säga det? Nej, det är lite hemligt. På uppdrag av Gunnar Wall kan vi säga. På uppdrag av Gunnar Wall, ja. Försöker hitta lite mer specifika saker som han frågade efter. Som det är... kanske vi inte ska nämna exakt vad det var. Nej, men vi har hjälpt Gunnar och oss själva. Ja. Försökt att... Vi hittade inte exakt just det som vi var ute efter, men däremot en del annat smått och gott. Här finns då 17 lådor fulla med papper från rättegången, från tingsrätten mot Christer Pettersson. Och lite mer än vad som finns i den 10 000 sidor långa FUP-PDF-en som cirkulerar på nätet. Så hittade vi bland annat så här fina saker som Aftonbladet Expressen från den 14 december 1988. Ja. Där de visste en väldig massa om Christer Pettersson. Mm. Trots att han då... Mycket tidigt. Alltså. Ja. De hade förhandsinformation kan man lugnt konstatera. Så jag ska nu kolla faktiskt med Expressen hur dags tidningen gick i när den skickades till tryckeriet. Just det. Tog på med det uppdraget för att det var för mycket information för att om den går i tryck klockan 9 terminen på morgonen. Ja. Och så då, och skriva och veta vem det här är direkt och sen så komma ut med den informationen i tidningen. Mm. Måste man veta om det här minst 2 dagar innan, känns det. Det fanns massor av information om Christer Petterssons kriminella bakgrund, ja, om baronettådet, om hans liv och leverna. Och... Hans mamma och pappa till och med och allting. Ja, det fanns hur mycket som helst. Mm. Så det var lite märkligt, men vi gräver vidare. Mm. Tack.